Märsta-Sigtuna Augusti, den 2080. Och en fjärde plats så här långt. Inne på banan får vi nu starten med 32, Gizmo och Anna-Mi Hermansson utan Huddinge hundomgång. 33, 35, 36, håller sig den här. Vi har diskat sig där. Starten med 33, Mynsa och Andrea Hagerfors från Sala Brukshuset. Välkommen in. 35, 36, 37 håller sig beredda. Han fick ett spel.